Konstnärer är ju lite anarkistiska och här kommer ett konstnärligt inslag. Har ni gått förbi Stadshotellet på sistone det senaste året så har ni kanske hört någonting och sett någonting som kallas för Konsthotellet. Plötsligt visas det någonting där. Och det här är en konstnär som heter Tommy Eriksson som har gått i vuxenskolans konstkurser för Tobias Sjöberg. Och den kommer presenteras, Tommy Eriksson själv är inte här. Alltid så virtuellt och långväga. Så att han är faktiskt på Åland nu. Men han finns på röst och hans tavla finns här. Så den kommer att presenteras här. Sen så säger jag varsågod Tommy Eriksson. Ser du vad jag ser? Oj. Mycket varmt välkommen till Konsthotellets öppning av konstnären Tommy Eriksson och hans utställning Ett självporträtt. Tommy Eriksson bor och verkar i Södertälje. Han är utbildad på Studieförbundet Vuxenskolans konstkursverksamhet. Konsthotellet vill här hälsa konstnärens självporträtt välkommen på scenen och låter nu er också få höra Tommys personliga och sagolika presentation av sig själv och sitt självporträtt. Tommys konst tar oss med på en resa mellan himmel och jord, bland demoner och änglar. Varsågod. I min konst, innan jag blev konstnär, jag var i min barndom. Jag var bara 9 år, jag var och kollade på min TV-program. Då har jag sett en hette Peter och Graken. Då så gick jag har tittat henne i slut. Då gick jag in i mitt rum. Då var jag rita. Då har jag börjat utvecklat mer och mer. Då blev jag konstnär vid 27 år. Min konkret demon, det ser ut så att jag söker riktigt fantasi. Den fantasi var i kuben. Jag börjar rika skapa en bildmänniska med olika momentet. Mänskligheten var ögonen, ska ha så, öronen så, det är samma nos och mun. Sen var jag övrig och hår, öronen sätter dit och lika sån här skägg. Den andra personen är en ängel, kan kallas ängel. Jesus sa, superskar, är han i råd. Jesus sa, Jesus är superskar, det är bland annat.